Varför är GovTech centralt för svenska myndigheter? Jag tror hela förvaltningen måste jobba smartare för att vi ska kunna klara av våra samhällsutmaningar. Och i och med att myndigheter, kommuner, regioner handlar upp stora delar av sina digitala system så måste vi ha en vital GovTech-sektor som kan komma med lösningar som hjälper de offentliga aktörerna att lösa sina problem på nya sätt, nya och innovativa sätt. GovTech är egentligen ett paraplybegrepp. Man kan bryta ner det till fintech, edtech, medtech, healthtech, olika typer av underdomäner. Men GovTech, det är de delarna av de här branscherna som levererar mot det offentliga åtagandet. Det vill säga kan hjälpa offentliga aktörer att lösa sina problem på nya innovativa sätt. Du har presenterat en färdplan GovTech. Vad står det i den? Det står egentligen att vi måste jobba med att få ut mer data. För många av de här ekosystemen är datadrivna. Vi måste jobba med säkerheten och förtroendet i de här ekosystemen. För litar vi inte på varandra, då vill vi inte dela data. Vi måste bygga digitala infrastrukturer så att vi kopplar ihop myndigheter och myndigheter med företag. Och så måste vi främja nyttiggörandet av data. Och då tror jag att vi måste jobba mycket med samhällsutmaningar, missioner och mobilisera fler aktörer kring samhällsproblem så att de kan sättas ner i ett rum och knäcka det här tillsammans. Kan du nämna några bra exempel på myndighetsinitiativ som arbetar proaktivt med datadrivna ekosystem? Jag tycker att Arbetsförmedlingen har gjort väldigt mycket bra kring sitt JobTech Dev Platform. Trafiklab är ett annat utmärkt exempel på hur man jobbat länge med öppna API:er och ekosystem. Sen har vi ju vårt eget Hack for Sweden som är jätteduktiga på att driva en kulturförändring där vi förstår att jobba med data är viktigt. Och sen vill jag även nämna Challenge-plattformen som Tillväxtverket har förvaltat sitt av DIGG. Men där man kan då istället för att upphandla lösningar så ställer man ut sina problem och just vänder sig mot GovTech-branschen för att de ska lösa dina problem på nya sätt. Hur mycket tycker du att Sverige ska gå vidare och arbeta med detta själva? Hur mycket ska man vända sig ut i Europa och världen? Vi ligger ju ganska långt fram ändå och vi är duktiga på sociala lösningar. Så jag tror att svenska GovTech-bolag, och det kan vi ju se i våra fintech-branscher, edtech-branscher, medtech-branscher, de är väldigt duktiga och de träder nu ut på den globala GovTech-scenen kan man säga. Så det är viktigt att vi har en stark GovTech-sektor i Sverige. Men det är lika viktigt att vi loggar in i till exempel den europeiska GovTech-ekosystemet för att få tag på de bästa lösningarna som erbjuds till exempel i England eller Frankrike eller Tyskland. För många gånger så måste vi ha de bästa för att kunna lösa våra ganska komplexa problem. I vissa fall måste vi sträcka oss ut mot Singapore eller andra globala ekosystem av GovTech där folk gör ännu mer och smartare saker än vad vi själva kan komma på. Och från det globala till det lokala, just nu är vi i Sundsvall. Hur ser du på Sundsvall och regionen här som en testbädd för GovTech? Sundsvall är ju jätteintressant på det sättet att här finns alla komponenter i ett vitalt ekosystem för GovTech som faktiskt skulle kunna dra igång den här trenden i Sverige. Där tror jag att precis som vi gör idag på GovTech Day att få de här aktörerna att samlas, sitta ner och mötas kring samhällsutmaningar och förstå hur man kan jobba tillsammans både med näringsliv och med det offentliga. Till sist, när vi ses igen om ett år eller två, vad tror du har hänt inom GovTech tills dess? Då tror jag att vi kommer ändå ha vant oss vid begreppet. Vi kommer prata om det. Folk kommer att börja identifiera sig med, både på företagssidan, att jag jobbar minsann med GovTech. Och sen på myndighetssidan och kommuner och regioner så kanske lokala verksamhetsutvecklare förstår att de själva inte bara jobbar med sin verksamhetsutveckling utan de själva ser det som att de jobbar med GovTech. Så det är mycket, tror jag, ett kulturbygge som vi ser nu där vi kan mötas kring det här begreppet GovTech.